Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Rod, vi besegrar HV71 med 5-2 här hemma i Bern Arena. Dina tankar så här direkt efter matchen? Lite mer nervös än vi vill ha, men skönt med 3 poäng på lördag hemma. Det är alltid kul. Fick göra hattrick också. Berätta om målen, Rod. Ja, kommer ut ganska bra. Jag hade 2 lägen där jag sätter det bra. Och tredje kanske jag var mest nervös där, att det är spelare som spelar målet. Men jag tar lugnt och bara skjuta i målet. Du var inne på det här. Det blev nästan lite onödigt tajt. Vi går upp till 3-0. HV äter sig kapp. Kommer i kapp till 3-2. Har några jättelägen att kvittera också. Hur skönt var det att sätta den där i tomkasse? Ja, stor bra jobb av roten där 2 gånger innan morgon. 3-0-målet, han gör en bra save där, och innan 3-2, han kan bli 3-3, vi spelar övertid, men han gör en bra jobb där och rädda och samma som boxplay idag också, så det var bra att veta att vi ska ta 3 poäng idag. Vi har satt oss i ett bra läge här inför slutet av grundserien. Hur ser du på läget vi är i just nu? Ja, bra, jag tycker vi spelar bra. När vi spelar tillsammans, vi spelar snabbt och fysiskt, där vi är bra och där vi är tuffa att spela mot. Och försöka att göra det varje match, och nu ska det bli riktigt roligt att bara gå ut och spela varje andra dag. Det är varför vi är här och vi ska spela. Slutsålt i kväll igen. Hur var stämningen och hur var det att spela ute på isen? Ja, jätteroligt. Det är roligt att spela hemma och att få den här tryck från dem. Det var bra idag och bra, vi ska visa en bra match för dem att vi kan göra. Du blev framröstad till matchens lirare och fick en toalettstol. Vad kommer du göra med den? Kanske Bromme vill ha. Han frågade om jag kan ge det till honom, och det ska jag göra. Härligt, Rod. Grattis i segern och 3 mål, och njut av en härlig lördagskväll. Tack så mycket.